Här har vi paret Jönsson Haag som dyker in, och vi håller oss långt ifrån här. Inga bakterier. Halstabletterna är nedstoppade och så vidare. Skrik inte djur. Hur mår ni? Mår ni bra då? Ja. Mycket bra. Ja, verkligen. Vi såg att ni kom tillsammans med prinsen och Sofia här. Vi spekulerar lite att ni hade umgåtts innan och så vidare. Att det är liksom stjärnglans nu inför VM. Jo, vi hänger så himla tätt. Nej, vi kom från varsitt håll. Jag blev lite rädd när vi upptäckte att vi råkade vara lite för nära dem. Ja, vi kände oss fel. Ja. Fel placerat. Som borde vara rädda när de är nära er. För att jag menar, bakterier och sånt där. Ja, jo, jag vet inte. Hur känns det att vara här då? Som vi sa, det är en fantastisk vilodag liksom, att kunna göra något annat. Så att vi... Ja, det tycker jag kommer bli jättekul. Mm. Lite avkoppling mitt i allt. Emil, vi hörde att du inte skulle vara här. Landslaget sa att det var bara damer. Tada! Jag missar aldrig ens. Nej. Han drog nitlotten och var tillsammans med mig, då slipper han inte. Men vad har det varit jobbigt att ta beslut om att komma hit med tanke på att vi vet att Charlotte inte är här, Charlotte Kalla, och det finns andra som inte är här, och ni sitter lite avsides har jag förstått. Det är något konstigt bord här. Nej, men det är väl hur man har haft träningsupplägget och sådär. Nu passade mig och Anna ganska bra i våra träningsupplägg liksom att vara här. Så kanske inte passar Charlotte perfekt. Så det, så är det. Och sjuk kan man bli om man går på ICA också. Så att det är liksom, ja. Vi passar på att njuta när vi är här. Ja, så är det. Vad tror du om möjligheterna då här? Och vinna någonting, Anna, stafettlaget där. Du går ju upp mot Kalla enskilt i järnpriset. Kan det bli dålig stämning i laget om Charlotte skulle vinna? Nej, det viktigaste är att hon får vinna. Sen hur hon vinner, det får vi se. Vad tror du? Hur tror du folket kommer tänka? Jag har ingen aning. Verkligen ingen aning alls. Det är så himla svårt att jämföra prestationer. Vi får se hur det blir helt enkelt. VM närmar sig. Det har ju gått lite sisådär ändå, den här säsongen för den svenska. Det blev en världscupsegrare senast. Men ja, vad kan vi ha för förväntningar inför Falun? Ja, det vet vi knappt själv. Det är väl som guldfiskar liksom. Vi kommer ihåg det senaste precis. Och det, ja, vi har en seger.